god kväll. Så du lyssnar på den här videon, du kan säkert svenska då, tänkte jag. Du kanske bor i Sverige till och med. Så jag ska berätta någonting för dig. Någonting som jag tror att du inte har förstått. Och jag kommer till det. Någonting du inte har förstått om vad det innebär att vara svensk. Okej. Okay. Så jag ska prata om det som hände i Bryssel. Och du känner säkert till det. Två fotbollssupportrar, svenskar, blev skjutna i Bryssel. Och han som sköt dem, han sa att han var ute efter svenskar. Och efter det så togs den svenska publiken till hotellen. Och där blev de tillsagda att ta av sig sina Sverigetröjor. Och gömma allting som hade med Sverige att göra. Alltså emblem och sånt där. Det ska ni gömma nu. Och du kanske blir sur när du hör det här. Du tycker att Sverige, det känns orättvist. Att svenskar ska behöva gömma sina tröjor och emblem. Men det är någonting som du inte har förstått. Sen vid pressträffen så varnade fotbollsförbundets säkerhetschef för att klä sig i blågula tröjor. Och igen kanske du blir sur. Ska vi behöva dölja det faktum att vi är svenskar och hejar på Sverige? Men det är något du inte har förstått. På tisdagen så meddelade utrikesdepartementet att svenskar som befinner sig utomlands ska iaktta ökad försiktighet och förhöjd vaksamhet. Känns det orättvist, tycker du? Jag ska förklara det här för dig. Slutligen det här. Fredrik Reinfeldt uttalade sig om det som hände i Bryssel. Han var där. Han säger: "Det är med tungt hjärta som vi konstaterar att den fotboll vi älskar nu har drabbats av ett sportattentat här i Bryssel ikväll. Och vi har svenska supportrar som offer." Jag sa faktiskt det. Sportattentat. Okej. Och du kanske blir sur när du hör det här. Jag vet inte, kanske. Fredrik Reinfeldt bidrog ju till situationen i allra högsta grad. Okej. Men det är något du inte har förstått. Och nu ska jag förklara. Du har inte förstått vad det innebär att vara svensk. Du tycker kanske att vi har varit snälla. Vi har öppnat gränserna, vi har släppt in massor av folk från Mellanöstern och Nordafrika. Vi har tagit hand om dem. Vi har gett dem pengar, bidrag och någonstans att bo. Så du tycker kanske att vi har varit så snälla mot dem. Och nu behandlas vi så här. Att vi måste dölja att vi är svenskar när vi är utomlands. Du tycker att vi har varit snälla, kanske. Och just att vi har accepterat att delar av vårt land har tagits över av kriminella gäng. Och vi har liksom godkänt det. Det är väl snällt, tänker du. Vi har varit solidariska. Ett land som har problem, det är Sveriges problem. Vi tar hand om det. Vi ska göra vårt. Det är snällt, eller hur? Saken är den. Du måste förstå det här. Det är inte snällt nog. Det räcker inte. Vi måste vara mycket, mycket snällare. Det är så det är. Ta det här till exempel med vår yttrandefrihet. De gillade inte att vi brände den där boken. Alltså att några gjorde det. Och så då ville de att vi skulle begränsa yttrandefriheten. Och då sa vi, nja, vi vill nog ha kvar den yttrandefriheten. Förstår du? Det var väldigt elakt gjort. Vi måste vara mycket snällare. Så vad de än vill ha, så ska vi ge dem det. Förstår du? Det är så vi ska göra. Då kommer allt bli bra. Ge dem precis allting. Då blir det bra. Då blir det lugnt, tryggt här i Sverige.
Så det är min lektion idag. Men de kristna, de kom hit till Norden och lärde oss att vi skulle vända andra kinden till, eller hur? Det är så vi ska göra. Så när vi tycker att Fredrik Reinfeldt har betett sig som en skurk och att han inte tar ansvar för det som hände, då ska vi tänka, så, vad ska vi göra för Reinfeldt? Hur ska vi kunna bidra till hans liv? Det är så vi ska tänka. Så det innebär. Och våra politiker, de har lärt oss solidaritet. Det är fantastiskt. Du ska inte tänka på dig själv överhuvudtaget. Om du tycker att det är besvärligt för dig, din familj kanske och dina vänner, det ska du inte överhuvudtaget fundera på. Du ska tänka på, hur ska jag kunna hjälpa dem i Somalia eller i Irak? Det är så du ska tänka. Eller hur ska du kunna bidra till Fredrik Reinfeldt och hans liv och hans vänner? Det är så du ska tänka. Det är så vi har blivit upplärda här i Sverige. Och det är så vi måste fortsätta. Vi ska absolut inte sätta ner foten och säga nu får det räcka. Absolut inte. Och du ska inte bli arg. Det är helt fel väg. Det har de kristna lärt oss också. De har lärt oss att vi ska inte vara arga. Och hämndlysta och sådär. Absolut inte. Så jag är lite besviken på alla de som är förbannade. Nej, jag kunde inte hålla mig längre. Men det är jag. Jag är besviken på alla de som är förbannade just nu. Det är helt fel väg att gå. Vi ska vara snällare, vänligare. Vi ska gulla med dem. Förstår ni? Det är så vi ska göra. Titta på de kristna kyrkorna till exempel. De föregår med gott exempel. Gulla med dem. Gör precis allt du kan för att de ska ha det så bra som möjligt. Och de kommer förstås att älska oss för det. Okej, okay. Det var en jobbig video att göra. Och jag kan väl säga det, det finns något som heter brasklapp, eller hur va? Och min brasklapp är att inget av det jag sa är sant. Ja, själva historien är sant, men inget av det andra, inget av det var sant. Så är det. Okej, okay. Hej då.